Hallå mannen. Tjenare, tjena. Ska vi handla lite? Yes, vi ska ut på... Vi är på LG. LG. Det är sportfiske. Yes. Handla, jag är uppe och kollar på kepsar. Jag hittar ingen bra. Det ska vara gött att ha en bra keps. Okej. Okay. Den gamla, den har blivit så sliten. Ja, det är viktigt. Det är jäkligt. Vi kan köpa någon keps... Ja, vet inte vad det finns. Ja, nej, vi ska ut och fiska makrel i alla fall. Det är det vi vill komma fram till. Susan, hej hej. Nu sitter vi här och väntar på färjan ut till Öckerö, Göteborgs skärgård här. Vi ska ut till ön, har vi ett bra ställe där vi kan stå från land och meta och fiska makrill faktiskt. Och där får man väldigt mycket fisk och det är väldigt nära land och fastlandet i Göteborg, så att det är inga konstigheter att sitta ut heller. Det är väldigt fint här ute faktiskt, kan man säga. Som ni kanske kan se. Liten hamn där och där håller de på att paddla lite grann. Mannen sitter... Han sitter bakom. Sei diventata la mia re di tutta una vita per me. Ci vuole passione con te e un briciolo di pazzia. Ci vuole pensiero, perciò lavoro di fantasia. Ricordi la volta che ti canta. Alltså, vi står och kollar ner från färjan, se hur mycket spigg det är alltså. Hur mycket spigg, och det är de fiskarna som makrillen jagar nu då. Så att det båda gott inför dagen. Så vi tänkte vi ska in i stimmet. Här ser man faktiskt någon som har kastat, ser du där, någon som har fiskat här? Ja. Det ser lite roligt ut. Någon som har fastnat i linan. Man har försökt här va? Och där sitter en jigg. Jag sitter en jigg. Jag uppgraderar mig idag. Jag köpte ett nytt makrillmeter. Vi ska titta på alla grejer sen som är med oss. Ja just det, sånt dartset färdigtacklat. Jajamän. Och det är bra. Det är riktigt bra faktiskt. Kroka på. Jag tror... jag glömde mitt extra spö. Ja, det är klart. Det kan vara... Nu får du meta istället. Jag har ju med två spön då. Vi kan inte röra sig om lite. Jag kan kasta ut med. Ja, herregud. Ja. Det är alltid gött tycker jag att koncentrera på den ena fiskemetoden. Sant. Oftast blir det när man metar och så nappar det så står man där med drag i vattnet. Precis. Vi får testa oss fram och se vad som funkar idag. Ja. Vi har ju med oss häcklen också. Ja, det kan vi, ja, men det kan vi få på. Ja, nej, men vi ska testa på lite olika sätt. Vi ska meta med spigg. Vi ska köra häcklar om. Det är ju 5 stycken krokar på och sen en tyngd längst ner som man kastar ut. Och sen ska vi ha även vanliga drag då. Lite blänkande drag, blåa och silviga drag. Hur kör? Så det blir bra. Ja, du hade ju hört något rykte om att det var blått som gällde just nu eller? Blått och blänkande och silvigt. Men han sa att allt som blänker egentligen, avlånga drag funkar nu. Nu lämnar vi... Oj, där piper det också. Nu lämnar färjan äntligen på väg mot Öckerö. Det går ganska snabbt detta, men vi fick vänta ganska länge faktiskt. Ja, det här ser ni. Titta, här badar folk till och med. Det är fantastiskt. Jag ska inte glömma att det är precis... Vad är det? 2 juni då? Ja, 3. 3 juni. Syrsor till vindarnas hus. Ännu rullar kulorna på skolgårdens grus. Och än strålar solen på brunbrända ben. Ännu ruvar fåglarna fast timmen är sen. Det finns tid till försoning innan dagen är
förbi. För jag tror på friheten jag lever i. Och är det inte verklighet så drömmer jag. Sol, vind och vatten är det bästa som jag vet. Men det är på dig jag tänker i hemlighet. Sol, vind och vatten, höga berg och djupa hav. Det är riktigt bra väder som ni ser. Underbart väder. Och oj, nu har vi... Har någon dratt på någon musik här, har jag i bilen. Hallå! Hallå! Nu kör vi! Laddad? Jajamän! Vacker! Vi är framme äntligen! Ja! Vi väntar länge. Jag väntar länge. Fy fan vad gott! Dreamland! Musiken är på! Kör en knocko på det! Yes! Woo! Jag glömde ju säga det, att det här är ju dagens öl egentligen som vi har tagit med oss. Den passar ju inte så bra egentligen, för vi Sweetwater IPA, vi är ju havet, men skitsamma, det här blir, den är fantastiskt god den här. Trevligt. Kommer från Atlanta. Ja. Går att beställa på Systembolaget i beställningssortimentet. Trevligt, Sweetwater IPA, Brewing Company. Ja. Vad tyckte du? Ja, riktigt fin var det. Ja, fin va? Ja. Ja, det är min absoluta favoritöl just nu. Går inte att säga annat, kan jag säga. Nej. Så, nu är vi här i alla fall på vårt hemliga ställe. Hemliga stället, som vi kallar det för. På Öckerö. Här är ganska djupt direkt utanför. Nu är det lite grundare vatten här då, men det är fortfarande djupt. Det är 4-5 meter i alla fall. Perfekt. Kan få typ på makrill där året om. Öring går med, mycket öring går här med. Så att vi ska köra, dra på, tagga igång här nu och fiska helt enkelt. Yes, då har man precis kastat ut ett mete här, tacklat med spigg, småsill. Och jag tror inte det dröjer så länge innan det nappar ännu. Det brukar vara bra just på den här platsen jag står på. Det är ganska djupt där, typ 5-6 meter kanske. Oj, nu, oh, Nappar med! Va? Jo! Nej! Det är vackert! Ah! Ja. Peter har fått första backen. Jag skiter det. Oj. Vad ska du? Det är två. Nej. Jo. Jag kan flytta på, jag måste ta upp den. Ja, jag flyttar på. Det är två. Den andra föll efter. Nej. Nej. Nej! Ja, ja, det var det. Nu tappar vi den här, men det är... Man måste dra upp dem i tid där, för annars så... Ja, men vi tappar... Det kommer fler. Yes, då var vi igång här igen. Jag ska... Ja, vi missade tyvärr förra fisken, fast jag... Ja, gav över kameran till mannen och så hade jag på... Runt handleden, så blev vi på mecka med det och så tappar vi fisken. Det är sånt som händer. Det var en stor, det var stora makrillar med, så det var ena tog, så var en stor eftersmögn med liksom. Så att det här... Nu! Vänta!
tror att det är ganska snabbt. Nu smäller snart här. Ja. Napp igen, en liten fisk, en liten fackel. Yes, de är små. Jag får gå tillbaka och växa till sig. Ja, det var jättebra. Men, dock en fisk. Jajamän. Och det här, jag kan säga att den här drog lite bättre än. Ja. Nej, fan, det är en havsöring var det. Ja, det är Macke. Den sticker. Bra, Manu. Den var fet. Den var riktigt fet. Jag säger du skulle... Det var bra. Nu snackar vi. Nu snackar vi. Kolla! Sådär ja, den får bli lite... Ja, tack! Äntligen! Oh, där. Kul! Känns det? Yes, det känns kanon. Så bara rädda den. Jag sätter den. Du räddar den? Nej, jag sätter den och hoppar i vattnet med den. Och på stor mål där. Action, action! Varför tog du inte? Varför går den vägen? Det går andra hållet på dig. Ja, jag vet. Du får gå över min... Gå över så. Så ja. Här, en baby till. Oj, kolla vad lite den sitter. Visst, hade jag riktigt tur. Sådär ja. Sådär ja. Då var dagens fiske avklarat. Det har gått riktigt bra faktiskt, får jag säga. Jajamän. Hur många makrillar drog vi egentligen? Totalt. Totalt blir nog en... upp 8 i alla fall. 8, ja. Sen tappar jag en och du tappar 2. Har du på näbbiga där med som släppte? Ja. Något annat. Och lite annat. Nej, men det var riktigt bra fiske som... vi kommer göra om här, kan jag säga. Ja. Och vi... tatt på allt möjligt. Jag har tatt på spigg. Vi har metat med spigg då. Och sen har jag tatt på drag med. Och det här draget har funkat riktigt bra. Fick vi båda varsin bamse på. Jajamän. Och vad är det för drag? Jag vet faktiskt inte. Great Heron står det på den. Great Heron.
Great Heron. Ja. Fick ett tips i fiskaffären. Sportfiskebutiken. Ja, det var riktigt bra kan jag säga. Ja, så där fick vi varsin stor på. Jag fick också på en liten, på ett litet blått drag. Ett blått drag, precis. Mm. Alltså det var kul. Det var skoj. Så vi kör på nästa helg igen kanske, eller vi får se när vi träffas igen. Ha det bra. Ja, ha det gott. Hej, hej. Manne, är det din linne här eller? Det är vad en fiskeli. Det är din linne. Nej, det är din. Det är min. Ja, herregud. Ja, och kom. Den har vi. Den har. Måste ha fastnat. Hela skiten. Ja, vad kul. Ja, han har en kilometer lina ute som han råkade. Den sitter fast. Ja, visst. Hela linan har dratt ut. Det kanske ligger där borta med. Det måste ha dratts väg när vi gick tillbaka. Ja. Åh, vad kast. Amatörmässigt. Amatör? Nej. Nej. Åh, herregud.